2. Kör! Där är vi iväg i dagens sjunde lopp. Vi börjar med galopp för nummer 1, LQ Eddie. Till ledningen 2, Sicken N. Har på sin utsida 3, Ängsmoddy. Tredje spår kommer 5, Gärdsjö Sol. Galopp där också för 4, Cayenne C. Vi har 2, Sicken N till ledningen. Galopp där bak i kön också för nummer 8, Kall. 2, Sicken N har på sin utsida 3, Ängsmoddy. Backar ner då bakom hästar, gör nummer 5, Gärdsjö Sol. Upp som fjärde häst på, första häst på innerspår ska säga nummer 10, Brotelma. Då har vi ledarskifte, den nummer 3, Ängsmoddy, körs till ledningen av Jan Wolsen och kommer snart upp till 500 meters passeringen. 3, Ängsmoddy börjar första halvvarvet på 34,5. Följs i sin rygg av 2, Sicken N. Första häst i andra spår, 5, Gärdsjö Sol. Tredje invändigt, 10, Brotelma. Andra par ytter, nummer 11, Helia. Liten lucka sen till nummer 6, Rundnings Teddy. Ytterligare liten lucka då till nummer 13, Majestät. Och ännu längre bak, 7, Herman G. Ett ganska utspritt fält med många galopper. Men i ledningen så ser vi 3, Ängsmoddy, som öppnat upp några längder ner till nummer 2, Sicken N. Tredje häst på innerspår, nummer 10, Brotelma, kämpar på. Första häst i andra spår utan rygg, 5, Gärdsjö Sol. Tre, Ängsmoddy, kommer upp till första varvet. Har travat första varvet där på tiden 31,0. Tre, Ängsmoddy, kommer upp till varvet kvar ska jag säga. Har någon längd ner till 2, Sicken N. 10, Brotelma. Första häst i andra spår, 5, Gärdsjö Sol. Andra ytter och provar nu framåt, gör nummer 11, Helia. Har då i ryggen där också 13, Majestät, 7, Herman G. Jan-Ove Olsen ångar på i ledningen. Har öppnat upp flera längder ner nu till 2, Sicken N. Robert Dunder är på väg i tredje spår med nummer 11, Helia. 3, Ängsmoddy har längder ner till 2, Sicken N. Upp som tredje häst nu, 11, Helia. Tredje invändigt, 10, Brotelma. Femte häst, 5, Gärdsjö Sol. Ute i spår nu också 13, Majestät. Har sin rygg nummer 7, Herman G. Strax halvvarvet till mål. Fortsatt flera längder för 3, Ängsmoddy. Men nummer 11, Helia, närmar sig nu. Tredje hästen, 2, Sicken N, tappar på ledaren. Gärdsjö, Sol och Majestät är fortsatt många länder bakom. Vi har 250 meter till mål snart. 3, Ängsmoddy. Det är väl bara Helia som har chansen att hinna i kapp nummer 3, Ängsmoddy. Strax in på upploppet. Ängsmoddy några längders ledning före Helia. Helia tar in nu hela tiden på 3, Ängsmoddy. 3, Ängsmoddy, 11, Helia. Fortsatt i säker ledning för 3, Ängsmoddy. 11, Helia försöker närma sig. Kommer också närmare och närmare. 3, Ängsmoddy, 11, Helia försöker. Men det är för kort bit kvar. Jan och Wolsen kan sätta sig till rätta och räkna in segern i lopp nummer 7. Segern går till nummer 3, Ängsmoddy. Om vi pratar tider så hade jag 27,5 1900 meter på nummer 1 LG Eddie efter startgaloppen. Men här har vi Ängsmoddy som går en 29-tid för Jan Olsson. Och Jan Olav, jag hörde du sa att du skulle vilja ha varit med igår egentligen. Ja, för hästens en del är ju det jäkla bra att vi startar idag. Men för ägare och uppfödare är ju det tråkigt att vi inte var med igår. Men hästen har ju mycket i sig och kommer ju tjäna sina pengar ändå. Ja, du pratar om galoppen på kriteriekvalet. Ja, dålig kusk. Ja, men skulle snabba mig ut i någon position runt sista kurvan och förflyttar ju han rätt snabbt. Och han har ju inte gjort så många startar, så det fattar ju inte han. Så ja, det var lite surt, men som sagt, pengarna är kvar. Idag var det spets och slut. Ja, han, det är ju en fin häst. Ja, men var lite läge och var lite osäker på Tjomslands, men vi hade ju en fin häst vid mig. Stort grattis och lycka till. Tack.